Rulltrappan fungerar inte, så jag är fortfarande andfådd. Välkomna hit. Vi ska fortsätta att presentera vårt nya lagbygge inför kommande mandatperiod. Vi har ju tidigare presenterat några förändringar när det gäller talespersonsfrågor och så. Och vi fortsätter med det idag. Vi ska dels presentera en ny jämställdhetspolitisk talesperson som det är Ebba Hermansson ifrån Mölndal. Du ska få presentera dig sen. Jag ska bara också säga att det har väl blivit dags för vår kära Henrik Winge, numera nu för tiden presschef i partiet, att ta steget in i den riktiga politiken. Så att successivt så håller vi på att avveckla ditt engagemang inom pressavdelningen till förmån för en mer politisk roll, och du kommer att framöver arbeta inom partiet som integrationspolitisk talesperson. Och det är två tunga politiska områden som vi nu gör de här förändringarna kring. Och jag tänkte inte orda så mycket mer om det egentligen, utan jag tänker att ni ska få göra det. Och Ebba kan väl få börja och presentera sig och vad hon vill göra. Tack så mycket. Och även jag tog rulltrappan, så jag är också lite anförd just nu. De är verkligen inte gjorda för att gå upp i. Ebba Hermansson heter jag, som sagt, och kommer tillträda som ny jämställdhetspolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Jag är ofantligt hedrad över att ha fått det här uppdraget och kommer att ta hand om ett område som jag vet är stort, viktigt och väldigt komplext. Jag skulle vilja börja med att hävda att jämställdhetsdebatten den senaste tiden har varit felfokuserad. Den har fokuserat väldigt mycket på könskvotering och kvotering av föräldraförsäkringen, och det är inte oviktiga frågor på något sätt. Men jag vill hävda att det finns viktigare frågor för att uppnå ett ännu mer jämställt Sverige. Som sagt, är jämställdhet är ett jättestort område och jag skulle kunna prata i hur många minuter som helst egentligen, kanske resten av dagen. Men det är det ingen som vill lyssna på, så jag har tänkt att fokusera lite grann främst på två saker som jag menar är helt avgörande för att uppnå jämställdhet på riktigt. Och det första är den psykiska ohälsan som breder ut sig allt mer. Slår väldigt hårt mot främst unga kvinnor, men också mot väldigt många unga män. Och det här är ju en fråga som lite grann tyvärr har hamnat i skymundan, menar jag. Och det är väldigt konstigt i den bemärkelsen att det är så grundläggande. Det är så fundamentalt för att allt ska fungera. Mår man inte bra så kan man inte prestera i skolan, man kan inte prestera på jobbet, man kan inte prestera hemma. Man kan inte ha välfungerande relationer med någon om man inte mår psykiskt bra. Och jag tycker att det är väldigt tråkigt att regeringen under den här mandatperioden tar upp den här frågan så sent som de gör. För det är egentligen inte förrän max ett par månader tillbaka som man börjar prata om att det kanske är ett problem att köerna till barn- och ungdomspsykiatrin är så långa, vi kanske borde ta tag i det här. Och det är ju otur, och det är väldigt synd att regeringen kommer på det här ett par veckor innan valet och inte för 4 år sedan när de tillträdde och när det hade behövts göra. Men då är det väl dags att vi tar tag i det här som så mycket annat som vi gör i vårt parti. Tar tag i saker som de andra partierna inte har lyckats klara av. Och jag har under den här sommaren varit i kontakt med ett antal personer som på ett eller annat sätt jobbar med just psykisk ohälsa. Jag har varit personer som direkt har jobbat inom psykiatrin och tagit emot de här ungdomarna som mår dåligt. Jag har också varit personer från ideella organisationer som arbetar med att få ner självmordsstatistiken. Och självmord och psykisk ohälsa är en extremt komplex fråga, och det finns inte ett svar och det finns inget enkelt svar, tyvärr. Men det som vi alla kom överens om, det är att det viktigaste är att få hjälp i tid. Vi behöver fånga upp de här personerna när de tar steget in första gången, inte tredje gången. För det är inte säkert att det blir en tredje gång. Den första kontakten med psykiatrin måste komma snabbare, och det är vi alla väldigt eniga om. Den ska komma när personen behöver hjälp, inte efter att den hade behövt hjälp. Så det absolut viktigaste är att vi upptäcker det här i tid. Och då behöver vi involvera skolan mer. Jag tror att vi behöver involvera föräldrarna mer. Men framförallt så måste vi se till att upptäcka varningstecken i tid. Och där har vi ett enormt arbete. Jag menar att kunskapen om den psykiska ohälsan är låg. Och där har vi ett enormt arbete framför oss att få mer kunskap om det här. Så att få ska slippa må dåligt. Och en annan intressant sak när det kommer till just psykisk ohälsa är att unga kvinnor är överrepresenterade bland de som mår psykiskt dåligt.
Men unga män är överrepresenterade bland de som faktiskt begår självmord. Och unga män söker också hjälp för psykiska besvär i lägre utsträckning. Exakt vad det beror på, det har jag inga enkla svar på. Men jag skulle tycka att det vore jättekul och intressant att undersöka det här. Och inte minst för att vi förhoppningsvis kan få jämställdhetspolitik som inte bara gynnar kvinnor utan även gynnar män i lika hög utsträckning. Det är det första. Det andra handlar såklart om otryggheten. Jag skulle säga att det är det största hotet mot jämställdhet idag. Och det är ett reellt hot mot kvinnor, vilket jag själv är en och vilket jag själv också har drabbats av. Det är inte rimligt att unga kvinnor ska låta bli att gå hemma själv, gå hem själv. Eller undvika att gå när det är mörkt. Eller rent av ta en taxi för att de inte känner sig trygga i det offentliga rummet. Det är ett enormt svek att alla inte kan känna sig trygga och välkomna i det offentliga rummet. Där har samhället svikit de här kvinnorna. Och det är dags för oss att återupprätta den tilliten. Och vi måste börja igår. Därför att varenda kvinna som inte vågar gå hem ensam själv. Varenda kvinna som går men gör det med nyckeln i handen. Eller som ständigt kollar sig om över axeln. Och som kanske inte ens reflekterar över att hon gör det längre. Utan det är en stor del av hennes vardag. Så att hon tänker inte på att hon gör det längre. Det är en begränsning av den kvinnans frihet. Och det är ett jämställdhetsproblem. Man måste kunna röra sig fritt i det offentliga rummet. Oavsett om man är man eller kvinna. Och som jag var inne på i början så är det här ett extremt komplext och stort område som jag kommer ta mig an med extrem entusiasm men också kommer att få traggla en hel del nu i början i mitt riksdagsarbete. Men som bekant så måste man ju börja någonstans och jag väljer att börja här. Tack. Tack för det. Integrationspolitik, Henrik. Tack så mycket. Jag heter som sagt Henrik Winge, jag är som presschef. Jag är 30 år, jurist, bosatt i Stockholm. Och jag kommer att ta mig an de integrationspolitiska frågorna. Och det första man kan konstatera då kring dem är att det finns ingen quick fix på det här området. Alltså regeringar, både borgerliga regeringar och socialdemokratiska regeringar har under ett antal år försökt att på olika sätt åstadkomma någon slags förbättring på det här området. Men man har misslyckats. Trots att man har satsat åtskilliga miljarder på detta så har man fått ett ganska magert resultat. Många gånger skulle man nog kunna säga att det har varit pengar direkt i sjön. Och ska man bygga en integrationspolitik så kan man inte med trovärdighet göra det på det gamla som uppenbarligen inte har fungerat, utan man måste ta ett nytt grepp. Och det nya greppet som vi tar, det kallar vi för sammanhållning. Och idén om det är att vi breddar begreppet från att bara handla om invandrare och svenska till att omfatta hela landet och alla som bor där. Alltså det krävs en förstärkt sammanhållning, inte bara bland invandrare och svenska, utan bland äldre och yngre, bland människor från stad och land, rika och fattiga. Vi behöver jobba med en politik för att stärka den gemensamma identiteten i vårt land. Den sociala tilliten som vi har. Att bygga en känsla av kollektivt ansvar för vårt samhälle. Och den hos oss som framförallt har drivit de här frågorna och utvecklat den här politiken heter Aron Emilsson. Och han arbetar som kulturpolitisk talesperson hos oss. Och jag ser fram emot att fortsätta jobba med honom och jobba närmare honom än vad jag gör idag. Och han kommer fortsätta vara drivande i de här frågorna. Den enskilt största anledningen till att de andra partiernas integrationspolitik inte har fungerat, det är att invandringen har varit alldeles för stor. Därför är det också den första och viktigaste integrationspolitiska åtgärden som vi måste genomföra, nämligen att minska invandring. Och det är ju därför som Stefan Löfvens politik, som nu innebär att ett antal 100 000 människor ytterligare kommer att komma till Sverige de närmsta åren, det omöjliggör all effektiv integrationspolitik. Och därför är det också ett svek mot alla de människor som faktiskt har kommit hit och vill bli en del av vårt samhälle. Vi behöver också kunna ställa tydligare krav på de människor som har kommit hit. Att kommer man till vårt land så måste man också följa de regler som gäller här. Man måste lära sig svenska och man måste på olika sätt försöka bli en del av det svenska samhället. Och att vi ställer de kraven, det innebär ju också att alla inte kommer att kunna stanna här. Alltså, då tänker jag framförallt på de människor som kommer hit, utländska medborgare och begår brott. Skadar andra människor i Sverige. Skapar otrygghet, rädsla. De människorna måste vi kunna säga till att sköter man sig inte, då får man återvända hem. Och det finns många anledningar till att vi måste säga det. Men ett av skälen till att vi måste säga det är därför att de här människorna, de förstör ju också för alla de som kommer hit med gott uppsåt och som vill göra bra saker och som kommer hit och är konstruktiva. Därför att de skapar ett dåligt rykte även för hela gruppen invandrare.
De flesta människor som kommer hit vill ju inte begå brott. De flesta människor vill ju bidra till samhället och vara konstruktiv. Och de människorna måste vi ju naturligtvis stötta. Alltså, integrationen måste alltid vara, det måste alltid vara den enskilda individens ansvar att försöka bli en del av Sverige. Men det är klart att vi ska hjälpa de människor som vill det. Och då handlar det bland annat om satsningar som vi gör på språkundervisning och olika typer av samhällsundervisning och andra åtgärder för att på olika sätt förenkla vägen in i det svenska samhället. Och det finns också en grupp som jag skulle vilja nämna särskilt, och det är de allra minsta barnen. Och då tänker jag framförallt på de barnen som växer upp i de här särskilt utsatta områdena. De här, och då menar jag de områdena där det är väldigt stor, hög andel invandrare, det är hög arbetslöshet, stor andel brottslighet. Därför att de barn som växer upp här har tyvärr väsentligt sämre chanser att lyckas bra i Sverige jämfört med barn som växer upp på många andra ställen. Och det här är en orättvisa som vi tror att man skulle kunna åtminstone göra en del saker åt. Och det vill vi göra, och då tror vi att man bör alltså införa obligatorisk förskola för de barn som växer upp i de här områdena. Och på den här förskolan så bör det vara personal som kan tala svenska bra och som är särskilt inriktad just på att ge de här barnen en möjlighet att få kontakt med det svenska samhället tidigt i livet. Därför att när de sen blir äldre och börjar skolan så är det tyvärr så att många av dem kommer ha väldigt lite kontakt med det svenska samhället. Man kommer att växa upp i en miljö där de flesta elever har invandrarbakgrund, kanske alla i stort sett. Grannar, familj, vänner, fritidspersonal kommer att ha invandrarbakgrund. Och man kommer inte alltid att ha någon naturlig kontakt med det svenska samhället. Och när man sen då blir vuxen och ska gå vidare och gå ut i livet och kanske söka en utbildning eller ett arbete, då är risken att man kommer i kontakt med ett svenskt samhälle som man känner sig främmande inför. Och det kommer att kan sätta käppar i hjulet då för ens möjligheter att lyckas med det man vill. Därför tror vi att om man redan tidigt i livet ser till att människor får kontakt med det svenska samhället, lär sig språket, får ta del av svenska seder och bruk och så att det inte känns främmande, så kan det hjälpa många av de här barnen senare i livet. Så det var väl några av de frågor som jag kommer att titta närmare på under den närmsta tiden. Men med det sagt så lämnar jag väl tillbaka ordet till Jim också. Tack för det. Har ni inte haft någon, jag minns inte nu, men har ni inte haft någon renodlad integrationspolitisk talsperson förut? Inte på länge. Nej. Utan det är Aron Emilsson som sitter i kulturutskottet och som primärt har hanterat de här frågorna, som också har skrivit vårt sammanhållningspolitiska program till största delen och har gjort ett fantastiskt arbete. Men integration är ju, precis som Henrik säger, ett väldigt brett område. Det omfattar ju integrationsfrågorna så som det är formulerat i riksdagen, hanteras ju i socialförsäkringsutskottet. Va? Mm, det stämmer. Och i ett särskilt utgiftsområde ihop med jämställdhet för övrigt. Men integrationen är ju bredare än så. Det handlar om kultur, och det handlar om arbetsmarknad, och det handlar om även den ekonomiska politiken, det handlar om utbildningspolitiken. Och då har vi gjort bedömningen att vi behöver en integrationspolitisk talesperson som blir lite, så får lite av ett helikopterperspektiv över alla de här områdena och så kan sammanföra det och på det sättet få en mer sammanhållen integrationspolitik som inte, liksom, som inte lutar för mycket åt det ena eller det andra hållet, utan som blir just sammanhållen. Så att du kommer säkert att hamna i socialförsäkringsutskottet, gissar jag, när du kommer in i riksdagen. Men det är egentligen inte det viktiga här, utan det viktiga här är så helhetsgreppet kring integrationspolitiken. Två frågor till. Innebär det då att ni kommer att lägga mer pengar på integrationsanslag i fortsättningen? Och från vilket år skulle den här obligatoriska förskolan gälla? Alltså från vilken ålder? Det vi har pratat om är 3 års ålder. Ja. Kring den. I fråga om budgetfrågorna så får vi nog återkomma till det när vi presenterar vårt valmanifest. Hur vi kommer att omfördela resurserna där. Men vi gör ju, och det hänger ihop med det du sa, alltså vi gör ju väldigt stora besparingar på den så kallade integrationspolitik som den här regeringen och även den tidigare regeringen har fört. Och det är helt enkelt därför att, precis som Henrik sa, det är många gånger och i väldigt alldeles för hög utsträckning, det är pengar rakt ner i sjön. De leder inte till någon långvarig, verklig integration, de leder inte till riktiga jobb. Utan det vi satsar ju hellre de pengarna i andra typer av åtgärder. Till exempel då, som vi säger, svenskundervisning, samhällsundervisning, lärlingsjobb som innebär en gymnasieutbildning och möjlighet att få gymnasiekompetens i kombination med att arbeta och lära sig ett yrke. Och den typen av satsningar som leder till någonting substantiellt istället för det här,
det här som alla regeringar har ägnat sig åt, att snygga till statistiken med olika typer av bidragsjobb som inte leder någonstans. Okej. Ebba Hermansson, du är riksdagskandidat, va? Stämmer bra. Vad har du för syn på abortfrågan? Jag misstänkte nästan att den skulle komma upp, och den brukar göra det. Jag har inga problem med att försvara vår ståndpunkt i abortfrågan. Och jag har heller inga problem med att erkänna att vi brukar ha ibland vissa avvikande ståndpunkter. Och det har visat sig sen att de andra partierna har haft fel. Så att jag är inte alls obekväm med att försvara vår ståndpunkt även i den här frågan. Och det handlar ju mycket om omsorgen för kvinnan. Det är ett betydligt större ingrepp att göra en abort efter vecka 12. Det är mitt ursprungsperspektiv. När det gäller då partiets jämställdhetspolitik, finns det någonting som du tycker har saknats tidigare som du vill lyfta mer? Det finns många saker jag skulle vilja lyfta, men nu har jag ju varit jämställdhetspolitisk talesperson i ungefär en kvart, så att jag får väl sätta mig ner och återkomma lite grann. Men du måste väl ha tänkt igenom det? Ja, men jag tycker att jämställdhetspolitiken redan är genomarbetad och bra. Min företrädare Paula har gjort ett fantastiskt arbete. Men det är klart att det kommer dyka upp frågor framöver, men jag får nog sätta mig in lite mer i riksdagsarbetet innan jag kan återkomma mer specifikt. Jag tror att min utgångspunkt i när vi har landat i att Ebba ska ta de här frågorna har att göra med just att Ebba själv är en ung tjej med erfarenheter som man har då. Och att man kan hantera jämställdhetsproblematiken utifrån den erfarenheten, till skillnad från till exempel Gudrun Schyman som har sitt ursprung från 70-talets vänsterrörelse och som är någonting annat. Det här blir mer liksom, det här känns fräscht, det känns modernt, det känns, ja, känns framåtriktat snarare. En slags riktig jämställdhetspolitik framför den här vänsterfeminismen som präglar hela debatten.